Välkomna tillbaka. Ja, 2009 så var Åsa Hellberg här och pratade om en bok som hon hade skrivit som var förmodligen ganska svår att skriva, inte minst ämnet Casanovas kvinna. Den kom ut 2009 och den handlade om hur det var att leva med en sexmissbrukare och inte kunna komma loss. Och det blev ändå sen början på ett nytt liv, kan man säga. Välkommen hit. Tack snälla. För det handlade om en väldigt knepig relation, får man säga. Ja, onekligen. Ja. Ja. Och du såg inte riktigt det här själv, för du var så inne i den här relationen. Såg, vad då menar du? Vad som höll på att hända med dig? Nej, det såg jag inte alls. Jag lämnade mig själv helt i den där relationen. På ett sätt som inte var likt mig. Jag hade nog sett mig själv som en rätt självständig och stark tjej tidigare. Ensamstående mamma i alla år och fixat och roddat och haft bra jobb och sådär. Och så träffade jag den här personen och gick in i en relation med honom. Och sen kan man väl nästan säga att jag utplånade mig själv under vägen. Nu när du kan se tillbaka på det, vad var det som hände? Vad var det som gjorde att du gjorde det, tror du? Jag själv vill ju säga att jag var medberoende. Mm. Och för mig var det en lättnad att få reda på att det faktiskt var det handlade om. Jag har nog varit inte så bra i några relationer, skulle jag säga, genom livet. Men i den här relationen så liksom gick jag ju verkligen all in för att rädda honom och ta hand om honom och så där. Och det krävde av mig, trodde jag, för att han skulle bli frisk. För du såg, alltså han var ju då konstant otrogen och det var till och med så att du tröstade honom när han kom hem. Ja, nu tar vi nya tag, sa jag. Nu kämpar vi vidare. Och blev ju, han tänkte på sig och jag tänkte på honom och ingen tänkte på mig. Det var ju det som blev konsekvensen då. Tills vi kom i någon form av behandling och terapi och så där, då fick jag syn på vad jag höll på att göra. Och det här var rent psykiskt, ska man säga, Så att det var inte någon fysisk våld med, utan du var bara helt utplånad dig själv och kunde inte komma loss. Nej. Jag pratade med en av dina väninnor som sa att du var ständigt upptagen av mobilen när inte han var med. Ja, vi hade ständig kontakt och så fort han påkallade min uppmärksamhet så fick han den. Till och med när just den väninnan som du pratade med, när hon fyllde 50 och vi reste iväg ett helt gäng tjejer, gamla flygvärdinnor som borde ha varit världens roligaste resa för mig. Så satt jag under hela middagen med alla de här glada kvinnorna och bara lugnade honom för att han hetsade upp sig där hemma i Stockholm över att jag var på annan ort. Så illa blev det. Men du kom till en punkt där du bestämde dig för att ta dig ur det här? Jag kom till en punkt när jag förstod att för att ta mig ur det så kunde jag inte längre vänta på att han skulle ta mig ur det. Utan det handlade om mig och vad jag gjorde med mitt liv. Och det blev en vändpunkt. Mm. Och sen att inte lita på mina känslor längre. Utan att faktiskt bara gå efter mitt sunda förnuft. Mm. Och det var ingen enkel process. För du har berättat, vet jag, tidigare om att det här var verkligen ett arbete för att klara av det. Ja, för du hade levt så länge utan att ens se det här, vad jag förstår. Ja. Det tog tid, men när jag väl började fokusera på mig och när jag slutade kontrollera honom och när jag började, jag tänker att det handlar inte så mycket om att tänka om, det handlar om att göra om. Det handlar om att göra saker för mig och i rätt riktning. Så långsamt så tog jag mig därifrån och till sist så lämnade jag relationen helt. Mm. Och utan då egentligen några hard feelings eller så, utan du var färdig då var jag klar. Men du, jag hörde dig prata på en scen om att inga män i mitt liv. Nej, nu är jag är klar med män. Du är klar med män? Jag älskar män, men jag är klar med dem. Ja. Och ingen sex? Ingen samliv överhuvudtaget med män. Jag skulle gärna gå ut och äta middagar med dem och prata med dem, och så här, men inte någon mer än så. Nej, för när du var på den här scenen så var det många som hajade till, men menar du verkligen det? Ja, tänk om du blir kär, säger folk. Mm. Men ja, det kan ju bli. Men man behöver ju inte agera på de känslorna. Mm. Du, istället så har du något helt annat som upptar en stor del av ditt liv. För det här blev också början på ett nytt liv som författare. Ja, det gjorde det. Ja. För jag skrev ju en bok om den relationen jag hade då, som kom ut 2009, så för 10 år sedan. Och det gick lätt och det var så roligt. Och jag hade någon tanke om att jag ska fortsätta skriva. Och det gjorde jag. Och från det seriösa ämnet som jag var i Casanovas kvinna då,
så började jag sen skriva mina feel good romaner. Mm, då gick du nästan åt andra hållet och skapade en fantasivärld. Ja, det gjorde jag verkligen. Vad var temat för de här kvinnorna? De här kvinnorna, jag tänkte så här, jag måste skriva om det jag känner till. Så i första boken, första delen i en serie om en kvinna som heter Sonja, så skrev jag om en flygvärdinna och så skrev jag om en kvinna som jobbade i näringslivet och så skrev jag om en ensamstående mamma. Och det var ju ungefär de tre rollerna som jag kände till. Och sen tänkte jag måste göra dem i min ålder. Så att alla fick vara runt 50. Och ja, där det blev ju startskottet då. För rätt snabbt så blev jag kontaktad av en agent som ville sälja mig utomlands. Mm. Och jag fick relativt stora framgångar i Sverige som gjorde att jag faktiskt kunde börja leva på det här då. Men fanns det ett sug efter kvinnor 50 plus som du skrev om, tror du? Jag tror det. Och sen så fanns det väldigt sug efter svensk feel good. Mm. Det var inte så många innan jag egentligen som skrev så. Kajsa Ingemarsson, hon har lite gett upp just feel good-kategorin. Martina Haag skrev ju. Men sen så kommer jag då med mina. Mm. Så att det fanns då ett sug efter det, tror jag, kanske. Men du, hur ser ditt liv ut då? Du är ingen man, inget sex, men du sätter dig... tror jag du berättade, i morgonrock med en kopp kaffe och så börjar skriva på morgonen. Ja. Klockan 9 sitter jag där liksom. Lever du i de här världarna då? Att det ger dig en kick att göra Jag tror att det gör det. Och jag tycker att jag har varit... För de handlar ju om kärlek och män. Ja, visst gör de det. Och de handlar väldigt, väldigt mycket om vänskap då. Mm. Det är ju någonting som jag har en stark vänskap med mina vänner. Mm. Sådär. Och jag har en son som jag umgås jättegärna med, som är 25 år. Så att, ja, de upptar mitt liv, mina böcker kan man säga. Och nu, förra året gav jag ut massor. Flera böcker. Men du, vad är det för kvinnotyp du beskriver? För att jag vet att när jag har läst så är det ju kvinnor som alltid ser till att de har en ekonomisk trygghet. Eller jag tycker det är viktigt. De som är viktiga i böckerna har det. Jag tycker att det är viktigt att de klarar sig själva. Att de klarar sig utan män och så väljer de män eller kvinnor om de, för att de vill, inte för att de måste. Mm. Jag tillhör den första generationen, tror jag, som klarar mig utan en man. Mm. Men går man bara någon generation tillbaka så var det ju inte så riktigt. Men du, omgivningens syn på dig när du säger såna här saker, att du liksom vill leva ensam och trivs med det och så... Nej, de säger vänta tills du blir kär, säger vissa tjejer. Men, Känner du en press i det? Nej, inte överhuvudtaget. Nej, men jag har ju slutat med rätt så mycket som folk har ifrågasatt. Jag dricker ingen alkohol och du vet, jag springer inte ute på nätterna. Och så där. Jag har blivit en lite tråkigare typ än vad jag var kanske när jag var yngre. Men, och det ifrågasätter folk, men nej, jag struntar i det. De får ifrågasätta det hur mycket de vill. Och det är ju min sak, vad jag väljer att göra. Jag är inte bra i relationer, jag är mycket bättre ensam. Så för mig är det ett rätt så självklart val idag. Men för 10-15 år sedan så trodde jag kanske inte att man fick lov att leva så. Jag tror att det handlade mer om det. Mm. Men jag har aldrig trivts i någon relation längre än 2 år. Då vill jag ut och jag vill vara fri och jag vill kunna göra det jag vill. Jätteviktigt för mig. Man brukar ju skilja på ensam och leva själv. Ja, precis. Och jag lever själv. Mm. Ja, det gör jag. Jag trivs med det. Jag tittar tillbaka lite för jag tänker på framtida romaner och vad ska jag skriva om i framtiden, bla bla bla. Och så har vi gått tillbaka med hjälp av min mamma som är 80 och tittat lite på min släkt bakåt. Jag kommer från Fjällbacka. Mm. Där finns jättemycket kvinnor som i slutet av 1800-talet, de studerade, de blev sjuksköterskor, lärare, de förkovrade sig. Och allt det tvingades de ge upp den dagen de gifte sig, då de blev omyndigförklarade. Du, din senaste bok här, Flanagans, det handlar om en kvinna som ärver ett hotell, ett lyxhotell. Ett lyxhotell i London. I London, av sin pappa. Ja. Och det handlar mycket om vänskap också. Ja, det gör det. Mm. Och det som mellan sagt, det gör ju alla mina böcker, handlar jättemycket om vänskap. Mm. Och särskilt Linda Lansing, när hon kom till London som 20-åring från Fjällbacka, så behöver hon ju någon att luta sig lite mot. Och det får hon ju där i sin vän då, Mary, som hjälper henne att hålla igång hotellet. Hur kom du på henne då? Hur skapar du en sån huvudperson? Jag visste att jag ville skriva om Fjällbacka. Mm. Och jag och Camilla Läckberg kom ju på samma förlag. Mm. Så jag frågade förlaget, får jag också lov att använda Fjällbacka? Ja, det får du, sa de. Så att jag ville lägga en del i Fjällbacka. Och då fick det bli den här flickan som växte upp hos sina morföräldrar, precis som jag har gjort, växte upp hos mina morföräldrar. Och som sen kom till London då. Och hon
jag skapar ju kanske... jag visste när jag började skriva ska jag säga, att det skulle handla om ett hotell och att det skulle handla om ett hotell under 3 årtionden. Det är första delen av en trilogi det här. Och att den första skulle utspelas på 60-talet, det visste jag. Mm. Mm. Men sen kom nog Linda Lansing, som hon heter, hon växte fram i min... Och det gör hon under tiden du skriver? Ja, det gör hon faktiskt. För det är också intriger förstås, det är drama här och också. Och har man, är man ärvt pengar så är ju det, förstår man, någonting som lätt händer. Ja, absolut. Mm. Och, det, och jag ville skriva en roman som var lite mer... sådär. Mina, jag har mina gamla idoler. Vad heter hon? Jackie Collins och Barbara Taylor Bradford. De här som är fantastiska på att skriva om intriger och dramer. Och lite, jag ville dra lite grann åt det hållet. Och inte bara, du menar, feel good brukar inte vara så mycket intriger som jo, kanske, men jag tror att jag har gjort ännu mer än vad det brukar vara då, kanske. Och feel good idag handlar ju väldigt mycket om det som är smått och kanske lite gulligt och lite sådär. Och jag ville gå precis tvärtom. Du, har det förändrats synen på feel good? För det har ju pratats ofta om att de recenseras inte, de är mer... lite, inte samma status som annan litteratur. Vet du vad? Så kan det faktiskt vara fortfarande. Jag bryr mig inte så mycket om det. Så länge man har sina läsare. Ja. Och idag med sociala medier, och jag är ju väldigt aktiv på Instagram, så får jag ju jättemycket feedback av mina läsare. Och de mejlar och de säger vad de tycker och tänker. Och så. Det är vad mejlar de? Vad får du för... Ja, men, är det bara kvinnor i din egen ålder? Eller nej, det, också? Det här roligaste var väl så jag fick efter den här Sonjas sista vilja. Mm. När det var en tjej som skrev till mig, hon var 18 år, och så skrev hon att åh, vad jag längtar tills jag blir 50. Det tycker jag var en bra komplimang ändå, faktiskt. Och varför gjorde hon det? Därför att hon tyckte att de hade så härlig samvaro, och tjejerna, de var såna kompisar och sådär då. Mm. Och de hade pengar så att de aldrig behövde bli beroende. Ja, för det var inte det hon tryckte på, utan det var snarare vänskapen och att man är lite trygg kanske som 50-åring. Mm. Man står ut med skavankerna på ett annat sätt. Vad tycker du är mer härligt att vara 50 plus? Kan man släppa mycket av sånt, vad folk tycker och tänker och så? Ja, dels det. Och sen så tänker jag också att det är skönt att umgås med min son Jonathan då, han tjej Linnea, för att de är 25, och när jag är med dem så inser jag att det är deras tid att vara unga nu. Jag behöver inte hålla på så mycket med det där ungt längre. Det kan jag tycka är skönt att släppa. Mm. Och sen tänker jag också att när man inte har det där... Man får någonting annat. Jag är 58 snart. Man får en vishet som man inte hade när man var mer snygg. Liksom. Skulle du säga att de är mycket roligare nu än vad du hade tidigare? För att jag är tryggare, tror jag. Men jag dansar inte på borden längre. Mm. Det är roliga. Men det hade jag ju. Mm. Så att, det kan du använda när du skriver. Ja, exakt. Det är precis då kan det du leva i de världarna som du vill. Så. Exakt Den första delen är det här av den här berättelsen. Ja. Och den utspelas på 60 och sen är det... 80-tal och sen är det 00-tal. Mm. Jättespännande och höra hur du har börjat ett helt nytt liv. Ja, jätteroligt. Nu ska vi prata om bestsellers idag. Ja, senare, det ska vi göra. Tack för att du kom. Jag har bjudit in författare, ett gäng författare som berättar om hur de skriver. Och så ska vi prata om vårt tema också, att vara kvinna och muslim i Sverige 2020. Missa inte det.